Nu är du här. I'm here now, du vet. Vad tur. Och på tal om livemusik, vi ska få höra lite. Ja. Du ska få köra live i studion. Vad är det vi ska få höra egentligen? Vi ska få höra en låt. Han håller på här, upp med gitarren i knät. Soundcheck. Vi ska släppa en video ganska snart, om ett par veckor faktiskt, med den här låten. Och det kommer vara ett YouTube-släpp. Vi har inte riktigt bestämt när, men det kommer. Så ni kan ligga ute på nätet och kolla efter. Vad är det för låt vi ska få höra? Take It Easy heter den. Med Samson for President, varsågod. Yeah. Whoa, I think I just fell through your expectations. Whoa, I think I'm far below. So please, sister, sit down and listen to my explanations. Please just have a taste before you go home. You see, 'cause I've been thinking I will wear a show on my appreciation. Have a seat on my bike, let's go find some inspiration. Got some soul in my pocket and both my hands are free. Whoa, let's forget about our situation. Be the masters of our own creation. Take a step aside and just take it easy. Most of the time, yeah, I take it easy. Most of the time, we gonna take it easy. Most of the time, yeah, yeah, take it easy. Most of the time. Whoa, let's go do what we're not supposed to. Let's bend a rule. Let's do what we have in mind. Yeah. Oh, so true, so true. Let's forget about our situation. Be the masters of our own creation. Just take a step aside and just take it easy. Most of the time, yeah. Take it easy. Most of the time, we gonna take it easy. Most of the time, y'all. Come on, take it easy. Most of the time, and I said, girl, I said, I ain't got nothing but love for you. So come on, baby, listen. Just enjoy the ride. I said, ride. I ain't got nothing but love for you, girl. So come on, baby, listen. Just enjoy the ride. Oh. Whoa. Let's spill our thoughts on something useless and choose the wasteless of our time and useless capability. Yeah. Whoa, I said so true. Let's get lost in this oration. If I'm below your expectations, well, that's just me. And just take it easy. Most of the time, y'all. Take it easy. Most of the time. Come on, take it easy. Most of the time, y'all. We gonna take it easy. Most of the time. Easy. I said, gonna take it easy. Most of the time. So just take it easy. Most of the time, y'all. We gonna take it easy. No. Vågen! Två pers i vågen. Herregud. I'm in love. Det var skitbra. Alltså, fatta folk, han är 21 år.
Det är helt otroligt. Vad är det med åldern alltså? Jo, men alla för att du, påpekar, alltså, ja, men alla påpekar, det är inte bara men jag. jag tror att det är bra att vara ung liksom. Jag tror att man är fortfarande så här naiv och tror fortfarande att allt är möjligt. Så det är så jävla lätt att göra grejer, för du vet, det är grymt fan. Det är bra att vara ung. Jag är en av de nya musikerna, den nya generationen. Men du är väldigt liksom, mogen i det sättet som du levererar på. Och ditt sätt, du sjunger ju väl ganska klockrent. Ja, vad schysst. Och det är bra för att vara 21 år. Du, förlåt mig, men du slipper inte undan från den här fascinationen. Jag har bara ålderskomplex. Du kommer inte undan. Tack så väldigt mycket. Håll utkik efter videon på YouTube. Take it easy, heter låten. Samson for President. Kom ihåg vad ni hörde honom först på Metropol som vanligt. Samson President i Metropol-studion. Tack ska du ha, Samson for President. Det var det. Fan vad nice. Duktig du är. Ja, det. Kul att vara med i radio. Eller så här. Ja. Skitnice. Kommer den här låten. Förstör varven. Ja. Känns det bra? Det var bra ljud liksom. Ja, det var jättebra. Tänkte du på det? Ja, det var jättebra. Det blev jättebra ljud. Det blir alltid bättre så här när man... När det är bara, men jag tror att det är bra när det är bara en gitarr. Pillar. Fan Patrik, gick bra det? Ja, jag tror det. Funkar kameran och sådär? Ja, den funkar. Jag ringde han igår och bara fan. Ja, det var någon polare som sa ja, fan, jag känner en kamerakille som klipper mycket film. Så ringer han, ja jag kommer men jag vet inte om den funkar. Men ja, fan kom igen då, det var ju kul liksom. Du snackade Var det så? Så det har varit lite så här, hoppas att den funkar.